شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ كمي ጸኒሕኩም شالوم ግጽ ፈሻምሊን ግጽ ፍሪድ ባለሚያር أنا حاكم صلاح الدين مسحونا سيم كان نايسي أرك ستوديونا مزينا تيو برود سالادين مير برود سم فرانسيير ستوديو لو مدما نزمعت زخون زبلت أقل ندبلت زمعت زبل بروجرام نايم وداري بروجرام متبست أودت فتنبست داغن سلزلو مخان زمعت زخون حتير كالكن كافلينا ويدوسكو بفوتو ديالو بين كورت أو جيتش اندبيسني بتسقى أملاخ تخبيبنا تملينا نينا دولي بأتكتا أو فيلدا أوف جيتش نود ريهم اللهم ناي كريستنا هيوت كابتسقى سلزي جمر بتسقى راح يخاسود Det kristna livet eftersom det startar med Guds nåd så avslutas det också med Guds nåd. بزي تسقى أملاخ كريستنا جمر هيكالي Utan Guds nåd så kan inte det kristna livet startas. بزي تسقى أملاخ مس أملاخ كتمالا سايتغنيها Utan Guds nåd så kan du inte vandra med Gud. بزي تسقى أملاخ نتا أملاخ أب هيوت كادمدبو كتقبرون كتفتشمونا يتغنيها Utan Guds nåd så kan du inte uppnå det Gud har lagt över ditt liv, det han vill att du ska uppnå. ስለዚህ ክርስቲያናት ኩሉ ጊዜ ከይቋርጹ እንዳብርቱ እንዳወሰኹን ከሆዱ ደሊ ተራ ኮይኖም ካብታ ሓደ ኣብ ህይወቶም ኣዝዮም ኮንሽስ ከሆኑ ደሎም ንጸጋ ኣምላኽ Så om kristna vill alltid gå framåt och gå från härlighet till härlighet, det de behöver väldigt vakna till det är att förstå Guds nåd. ምክንያቱ እግዚአብሔር ካብ ዝኸድካዮ ንላዕሊ ክትከይድ ካብ ስራሕካዮ ንላዕሊ ክትሰርሕ ጸጋ ይደብሳልካ Så det Herren gör är att du ska kunna gå från styrka till styrka, det är att han ger dig nåd. ክሳብ ክንደይ ኢኹም ኣብ ዙርያኹም ዘሎ ኣብ ህይወትኩም ዘሎ ጸጋ ኣምላኽ ኣስተውዒልኩም ንዘሎ Så till vilken nivå är det att ni har varit vakna till Guds nåd, det som finns i er? መዝሙር ዳዊት ምዕራፍ 5:12 I Psaltaren kapitel 5, vers 13. ንጻድቕ ትባርኹ ኢኻ እሞ ወይ እግዚአብሔር ከም በዋልታ ብጸጋ ትኸቦ För du, Herre, välsigna den rättfärdige. Du täcker honom med nåd som en sköld. ዋው ንጻድቕ ትባርኹ ኢኻ እሞ ወይ እግዚአብሔር ከም በዋልታ ብጸጋ ትኸቦ ኢልዎ Det står, Herren, du välsigna den rättfärdige och du täcker honom med nåd som en sköld. بخاله أزراربا ጻድቕ ማለት ብጸጋ ኣምላኽ ዝተኸበ ህይወት ዘለዎ ማለት እዩ Så med andra ord, den rättfärdige betyder är en person som är täckt och omringad av Guds nåd. ይሲ ጻድቕ ህይወቱ ሁሉ ብናይ እግዚአብሔር ጸጋ ተኸቢቡ እዩ Så en rättfärdige, han är täckt och beskyddad av Guds nåd. እዚ ማለት ብዝኸድኩሞ ዓይነት ኣቕጣጫ እኹል ናይ እግዚአብሔር ጸጋ ኣሎ Så vart än ni går i livet så har ni fyllheten från Guds nåd. ምክንያቱ ዙርያኹም ኩሉ ብጸጋ ኣምላኽ ተኸቢቡ እዩ Och det är för att allt runt omkring er är fylld, omringad av Guds nåd. بخاله أزراربا بكل عينت ኣብ ህይወትኩም ክትንቀሳቀሱን ክትገብሩን ትደሊስ እግዚአብሔር ንዑ ዝኾን ጸጋ ኣለዎ ንዓኹም Så vad är det ni vill göra i livet att komma framåt? Gud har gett er nåd för det. ንኣብነት ናብ ሓዳር ተኣቲኹም ንሓዳር ዝኾን ጸጋ ኣለዎ Exempelvis om ni går in i äktenskap, det finns nåd för det. ንኣገልግሎት ተኣቲኹም ንኣገልግሎት ዝኾን ጸጋ ኣለዎ Om ni går in i tjänsten så finns det nåd för den tjänsten. ናብ ቢዝነስ ተኣቲኹም ንቢዝነስ ዝኾን ጸጋ ኣለዎ Om ni går in till businessvärlden så finns det nåd för det. ናብ ትምህርትን ተኣቲኹም ንትምህርቲ ዝኾን ጸጋ ኣለዎ Om ni går in i utbildningar så finns det nåd för det. ብኩሉ ኣቕጣጫ ተኸድዎ ንኩሉ ዝኾን ግሬስ ኣሎ Så vart än ni rör er, vart än ni går i eller tar tag i så finns det nåd för det. ስለዚ ኣብ ህይወትኩም ኣዝኹም ኮንሽስ ክትኮኑ ዘለኩም ነቲ ኣብ ዙርያኹም ዘሎ ናይ ኣምላኽ ጸጋ እዩ Så om det är något ni behöver vakna och se till, det är att till den nåden som finns runt omkring er. መጽሐፍ ቅዱስ ዘዳግም 33:23 ከምዚ ኢሉ I 5 Moseboken kapitel 33 vers 23 står det så här. ንፍታሌም በረኸት እግዚአብሔር ዝመልኦ ጽጉብ ጸጋ ኢልዎ Det står om Naftali. Naftali har fått riktigt nåd och full välsignelse av Herren. ጸጋ ኣምላኽ ከግብረካ ዘይክእል ነገር ወላ ሓደ የለን Det finns ingenting som inte Guds nåd kan få dig att uppnå. ሐዋርያ ጳውሎስ ዘለኾ ብጸጋ እዩ ዘለኹ Aposteln Paulus sa, det jag är, det är genom Guds nåd. ሪኹም በቃ ዘለናዮ ብጸጋ እዩ ንኸዶ ብጸጋ እዩ ንህልዎ ብጸጋ እዩ Så det vi har blivit till, det är genom nåd, det vi är, det är genom nåd och det vi gör är genom Guds nåd. ነቲ ኣባኹም ዘሎ ጸጋ ብምልኣት ንኽግለጽ ኣይትገድብዎ Så för att kunna leva ut fullt ut den nåd som finns i er, täck inte över det och vakna till det. ምክንያቱ እንተ ደኣ ኣብ ገዛእ ርእስኹም ክትጥመቱ ጀሚርኩም ኣብ ገዛእ ርእስኹም ክትውከሉ እንተ ደኣ ጀሚርኩም ኣባኹም ዘሎ ግሬስ ክፈስስ ኣይክእልን För om ni börjar kolla på er själv istället och inte på Guds nåd så kommer det inte kunna uttryckas det nåd som finns över era liv. ስለዚ ጳውሎስ ኣነ ንጸጋ ኣምላኽ ኣይንዕክን ኢሉ Det är därför aposteln Paulus sa, jag nekar inte Guds nåd. بخلا أزرار نتا أباي زولو تسقى بملأت رؤسو نخدل سبك عيحن كتوني إلو
Med andra ord, det han ser är det Guds nåd som finns i mig. Jag ser inte ner på det och jag täcker inte över det. كملأت وتصقى برأس تصقى تقبلنا هنا. Vi har fått fullheten av Guds nåd. سلازم نتصقوا نوى كله أبتصقوا ندكر. Så låt oss förtrösta oss på hans nåd. زخونا نجر كتحاسبوا كلهم مس بخالم نتكم حساب قلوفو بتا أباكم زلوا تصقى أملاخ حساب جمبر. Så när ni tänker över någonting, tänk inte i er egen styrka. Tänk med det Guds nåd som finns i er. شو خمي كم تسقوا من هيوتكم رأيوها. Så kolla sen efter hur ert liv växer framåt. كتصقى وتصامن ما يتمر. Tro inte på någonting utanför Guds nåd. أبتصقى راح تموت. Kolla endast på nåden. بقى نتصقى راح رأيو. Kolla, blicka endast på nåden. تتصقى سكم دلائي بهيوتكم كفسس عدلها بو. Ge det utrymme för att kunna födas uppåt av er, det är nåden. متى ناي ملأت ناي كبرن هيوت كم تنور خبركم. För att det ska kunna få er att leva ett högt liv i Guds härlighet. كريستنا بتصقى أملاخ. Det kristna livet är genom Guds nåd. نسخهم بلوتاتن كبراتن يا. Ni är värdefulla och segrare. Shalom. Guds frid.